Nästa dag var vi ute och körde igen. Här kör vi motorvägen GC1 upp emot Las Palmas. GC betyder Gran Canaria. Är det vägen? Nej, det är du som kör den. Vi skulle titta till Las Palmas gamla stadsdel, Vegueta. Vegueta ligger i den södra delen av Las Palmas. Sedan skulle vi även upp till utsiktsberget Pico de Bandama. Det var dagens utflyktsmål. De smala gränderna i de antika kvarteren här i Vegueta har funnits i mer än 500 år. Det var fint att den gamla stadsdelen var i stort sett bilfri. Det var riktigt avkopplande att gå runt här. Vi hade tänkt att titta till en botanisk trädgård i utkanten av Las Palmas. Det är därför jag är framme och pratar med poliserna. Men utan karta och poliser som inte kunde prata engelska så gick det åt helskotta. Men det skulle visa sig att den botaniska trädgården skulle vi hitta till några dagar senare. Här hade vi kommit fram till Christopher Columbus House som är ett museum. Santa Ana-katedralen anses vara den mest historiska byggnaden på Kanarieöarna. Den började byggas 1497 och stod klar år 1570. Uppifrån tornet hade man fin utsikt. Och för mig att det kostade 1,5 euro för att åka upp i hissen. Ja, besöket i Vegueta var väl inte det mest upphetsande vi gjorde under veckan. Jag har varit i mysigare gamla byar. Men den får godkänt. Nu skulle vi upp till toppen. Utsiktstoppen Pico de Bandama. På väg upp kan man titta ner i den stora vulkankratern Caldera de Bandama. Spanska uttal gör mig knäsvag. Väl uppe hade vi en fantastisk utsikt åt alla håll och kanter. Eller hur? Så har man en liten utsiktstorn också där. Här har vi utsikten tillbaka in mot Las Palmas. Jaha, då stod man här uppe på vulkantoppen och tittade ner i vulkankratern som mäter 1000 meter i diameter och är 200 meter djup. Det är inte så jäkla illa. Dag 3 tog vi det lugnt och lät bilen stå. Nu tittade vi istället lite närmare på Puerto Rico.
förr i tiden var Puerto Rico en blomstrande fiskeby. Men idag är det inte så många som lever på fiske. De flesta jobbar inom turistnäringen. Här hade farsan hittat något att filma. Och det var ju fler än jag som undrar vad fasiken det var för något spännande han hade hittat. Ja, farsan offrade faktiskt en hel timma på stranden under denna vecka. Sanden på badstranden är importerad från Bahamas. Här har vi den osynliga mannen. Farsan tog sig fram och hälsade på den osynliga mannen, som nog var en liten kille. Video or picture? Yes.